Maria Stranlund Tomsvik, svensk Fed Cup-kapten på plats i Lugano då ett par dagar. Hur har det varit? Det har varit jättebra, det är jättebra. Vi kom hit i måndags redan, körde ett lätt pass bara på eftermiddagen och sen har vi kört tuffare pass nu de här senaste dagarna och så blir det lite lättare imorgon igen inför matcherna i helgen. Men det har varit jättebra, tjejerna jobbar på bra, både på och utanför banan. Vi har kul, men vi tar det här på största allvar. Härlig anläggning. Ja, alltså det här stället överhuvudtaget är ju så fint. Anläggningen är jättefin. Hotellet är fantastiskt. Lugano och alla som har varit här vet att det är nästan overkligt vackert här med bergen och vattnet. Och, ja, jättehärligt är det. Det enda som har varit lite problem är faktiskt att banan inte har varit så bra. Men de jobbar hårt på den varje dag. Så det kommer bli tillräckligt hård hoppas jag till helgen. Är vi inte svenskar vana vid det tidigt på våren att banan är så där? Jo, och jag försöker vända det till det med tjejerna. Att skulle jag ha hemmaplan nu och banan var så här, då skulle jag vara lite frustrerad. Så jag hoppas att schweiziskorna är frustrerade på den här banan. Mer frustrerade än vad vi är. Skämt åsido, våra bästa tjejer har ändå varit igång på grus. Det finns ingen sån oro. Nej, och alla fyra i laget har varit igång på grus ganska länge faktiskt. Så, och det syntes direkt här att det var liksom inget, vi behövde inte köra något pass och komma igång på gruset. Det var redan klart. Så här har det varit att bara hitta tajmingen och träffen. Och ganska tunga banor, ganska tunga bollar men lätt luft. Så den tog en liten stund att komma underfund med. Men man ser att det faller på plats idag. Jättefarlig fråga då, men hur viktig är den här kvalmatchen? Ja, den är så viktig. Den är viktig på så många sätt. Men det var ju den mot Ukraina också. Den var ju också viktig. Nu är det ju för att hålla sig kvar i World Group. Där jag tycker att vi nu har ett lag som hör hemma. Det finns lag där uppe som jag tycker att vi är klart bättre än. Och det finns lag i divisionen under som är riktigt, riktigt bra också. Så vi vill ju helst inte dit igen. För det är ett getingbo där. Vi vill vara kvar här. Jag tycker att vi har ett tillräckligt bra lag för att vara här. Så den är otroligt viktig. Men Schweiz har ju två spelare som är bättre rankade än våra två bästa. Så de får ju ta på sig favoritskapet. Kort bara då om dem. Många känner säkert igen ordet Schneider. Hon har varit med i evigheter. Mm. Vem är henne? Ja, hon har ju då med det såklart mycket erfarenhet. Hon är, om jag tittar på tennis så är det en spelare som jag verkligen tycker om att titta på. För hon spelar rolig tennis, stor variation, en av de största talangerna jag har sett under de här senaste åren faktiskt. Men har lite problem med den mentala biten så försöka få henne lite i gungning i den matchen. Men hon kan variera jättemycket, är hon på rätt humör då spelar hon fantastiskt tennis. Och så är det då Tamira Baczynska. Mm. Spelar inte alls så som Schneider utan mer snabbt, har en bra backhand, spelar snabbt på backhandsidan. Jag tycker inte hon rör sig lika bra som Schneider heller. Jag tror inte att grus är hennes bästa underlag. Jag tycker att det är Schneiders bästa även om hon har bra resultat på alla underlag. Så, ja, men farlig, hon är svår att läsa Baczynski. Hon är bättre än hon ser ut. Hon är topp 50 så hon har ju resultat att backa upp det med också. Under våren då så har ju Johanna och Sofia växlat lite grann och var etta i Sverige. Spelar det någon roll nu tycker du inför lottningen och så här? Hur matcherna lägger upp sig lördag söndag? För mig i min roll spelar det ju ingen roll när det matchar så här. Hade vi varit i den andra divisionen när ettan mötte ettan och tvåan mötte tvåan och så var det en dubbel. Då hade det ju spelat en jättestor roll kanske vem som varit etta och tvåa. Men nu skiljer det 5 placeringar för dem. Jag hoppas att Johanna tycker det är jättehäftigt att få representera sitt land som etta för första gången. Och jag tror att Sofia bara kör på som vanligt som hon har gjort alla år i Fed Cup. Så jag tror inte det spelar någon roll alls.